Ja, det var ju perfekt att vi kunde hitta en mack här ute. Det har inte haglat med dem precis. Vi behöver fylla tanken nu. Dieselvärmaren går dygnet runt så att det går rätt mycket diesel, gör det. Sen har vi kört en hel del också. 254 isländska kronor kostade litern. Och det är faktiskt inte farligt, för jag tror det ligger på 1950-1980 någonting, så det är till och med billigare än hemma. Det chockar mig. Ett litet fik mitt ute i ingenstans med en dieseltapp. Med den här bakgrunden och den här vyn. Häftigt. Nu går vi in. Det luktar våfflor. In i där. Tatt och investerat ett par våfflor också. Ja, det ska vi gå. Vilken mysigt ställe, mitt ute i absolut ingenstans. Alltså, otippat. Våffla. Ja, nu har vi kommit till någonting som heter Namafjällverir och det är ett geotermiskt område, så det är fullt i lera som kokar och det luktar svavel, så det luktar ungefär fis eller ruttna ägg. Men fantastiskt ser det ut att vara, så följ med så får ni se vad det är för något. Ja, detta är riktigt jäkla häftigt alltså. Det bara puttrar och fräser överallt. Och doften är, som jag sa, allt annat än hallon. Det luktar svavel. Ruttna ägg. Krut. Ja. Kör doft många namn. Ja, här i röken står jag jättegärna, för här var supervarmt och skönt. Första varma känslan på Island. Ja, från ökenlandskap bakom min rygg till andra sidan vägen där borta så är det grönt och skönt. Alltså det är så jäkla, det är sådana kontraster. Det är från grönska till svarta vulkanlandskap och här massa svavel och såna här puttrande små grytor. Det är så jäkla fräckt. Ska vi ge oss in i ångan? Ja, let's go. Ja, det var som ett ångbad. Ångbad av ruttna ägg. Ja, då ska vi ta och inviga våran utedusch. För jäklar vad leriga vi blev. Och det här vill vi inte gärna ta med in. Dagens hållplats blev Vogar camping. I höjd med Mývatnar. Och här på Island så verkar det som att de flesta campingarna har QR-koder. De är inte bemannade utan man får scanna, betala och sköta sig själv. Och där bakom Annelies axel så ser ni QR-koden för detta stället. Och är det så att ni är intresserade av att se de här ställena som vi kommer att besöka, eller de vi har besökt i alla fall, så är de loggade på mycampfire.se. Bara för skojs skull. Nu, här är en pizzeria nu bakom min rygg och vi ska bara in och titta priserna. Det är inte säkert att vi ska köpa någonting, men vi går in och kollar istället. Nu ska det bli spännande.
Man har målat fan på väggen nu med pizzapriserna. Upp till bevis, så jag bara. Åh, det luktar ju fantastiskt gott i alla fall. Ja, och nu har vi ett resultat. Ska man ha en 12-tums typ standard margarita så kostar det. Ska vi se här. 316 kronor och 69 öre för en pizza. Nu händer det. Nu ska man beställa pizza. Ja, det är stort. Får jag min einstök? Ja. Hur många poäng? 7000. Minst. Mätta och glada. Ja, det var en sjukt god pizza alltså. Jäklar vilket uppdämt hud jag hade att få en pizza i mig. Det var alldeles för länge sedan. Nu får du klara dig ett bra tag till. Ja. Hårda bud. Ja, då har börjat bygga på här på Campingen. vår lilla camping. Det var ju nästan tomt när vi kom hit. Ja, då blir det in och kasta in handduken i frykväll kan jag säga. För vi är så tärda. Det är så mycket intryck så det är helt vansinnigt. Vi glömde avslöja vad notan landar på. 7450 isländska och det är översatt till ungefär 569 svenska. Och det var för en stor pizza och 2 bärs. Helt överkomligt ändå tycker jag. Ja, välkommen till en ny härlig dag. Och idag, ni ser på himlen, det är som ett mirakel. Och det har inte regnat. Det har inte regnat på hela natten. Nu vänder det. Här har vi en dusch från en varm källa. Du, det är skitskönt! Kraffla tror jag det heter. Det här stället med den här duschen. Nästan lite synd att vi duschade på campingen nu. Det hade varit bättre att göra det här. Ja, för här har vi sett på sociala medier att folk badar nakna. Ja. Eller duschar nakna rättare sagt. Ja. Och det är väl kanske lite för... Lite på egen risk för vägen går precis utanför. Jag kan tänka mig att lokalborna har fått många goda skratt. Säkert. Ja, då har vi kommit fram till ett ställe som kallas Viti. Ja, och bara en parentes. Nu precis när vi skulle backa så parkeringen var full. Eller backa. När vi skulle köra in på parkeringen så var den full. Så vi tog ett ärovarv och vände där nere. Där var ett väldigt... Vi fick i alla fall vår första användning av den bakre hasplåten. För hade det inte varit för den så hade vi haft bakpartiet liggande där nere. Vi hörde att det skrapade i. Och det gjorde precis det den skulle. Så jäkla underbart. Ja, våra erfarenheter hittills är att alla de här ställena som vi har besökt, den här geometriska området igår och detta stället idag, det enda du behöver betala det är parkeringen. Och inga inträden, ingenting sånt. Bara parkeringsavgiften. Och där finns ofta Easy Park eller Parkster eller så har du den här isländska Parka. Och nu ska ni få se vad vi har kommit fram till idag. Och det här är en geotermisk sjö
som heter Viti. Och Viti betyder helvete. Det är en av 2 stycken på Island som heter Viti. Och vattnet är turkost och så himla vackert. Det är en krater som bildades på 1700-talet från en vulkan. Alltså gud vilken härlig plats. Visst, det är bara en sjö som är lite blå. Det är så jäkla underbart. Det är fantastisk natur och idag har vi blivit välsignade med sånt kanonväder. 7 grader varmt och solsken! Ja, ni ser ju. Ja, och i allt det vackra så måste man respektera landets lagar och regler. Och här just så får man inte flyga drönare. Många som skiter i det, tyvärr. Island har ju tagit krafttag på det här med drönarflygning. Nya lagar från och med i maj i år då, 2026. Och det innefattar de här ställena bland annat. Det är naturskyddsområde. Så att det måste man ta och respektera. Där finns kartor och du kan söka tillstånd om det är så att du har en filmproduktion. Det är inte helt gratis och det är cirka 4 veckors handläggningstid. Vi kollar upp det. Men för vår lilla amatörkanal så kände vi inte riktigt att det var värt det. Jag tycker det är så häftigt med de här kontrasterna. Liksom det är lite grönt sjögräs där och snö där och sen så har du månlandskap resten. Det är jäkligt fräckt. Och på nästan alla parkeringar som vi har varit på hittills så funkar faktiskt Easy Park. Så när jag tog upp min Easy Park så kom den här upp automatiskt. Och priserna som står är exklusive skatter. Så den här exempelvis gick på 1800 isländska kronor och vad kan det vara? 140 spänn ungefär. För man står 24 timmar. Så helt okej. Och även om det är 24 timmar man måste betala för så får man inte parkera över natten. Så ska man stå över natten så är det på campingplatser som gäller. Ingen fricamping, inga parkeringsplatser, ingenting sådant. Ja, nu har vi byggt upp en aptit för lite lunch. Ja, det är inte helt fri skam det här. Nu fick jag ju inviga min lilla cooking top. En sak som hade underlättat det hade ju varit att kolla om stekjärnet faktiskt funkar med hällen innan vi åkte. Men det går ju lika bra med en kastrull. Ja, vilken natur att stå och laga mat i. Ny kompisar. Men idag är det så att vi har hittat, eller vi hittar varje dag. Men vi har kommit fram till vår senaste camping. Jäkligt gulligt ställe. Ja, när man tänker den isländska idyllen så tänker man ju på såna här saker. Gräsklädda tak och det är så jäkla vackert. Och färgglada små hus och wow, vilket ställe. Vänta bara tills ni får se var vi står. Här har vi ägaren. Och stället heter 66.12 grader north. Vi är typ så nordligt vi kommer vara på Island. Så här ser campingen ut. Väldigt grön och skön med en hisnande vacker bakgrund av havet. Och här står Berta. Och det bara fortsätter. Så fint. Vilken fantastisk plats. På andra sidan här så är det Grönland. Det är coolt. Ja, idag fanns det äntligen en mening med att ta ut en externa solpaneler. För vi har inte stått på ström än så länge. Det är inte så att vi behöver ström, men det går ju ändå en hel del ström. Allting ska laddas. Man ska ändå ha det bra. Kylskåpet går. Och så vidare och så vidare. Snackmaskiner och det fan hans muster. Så det är bra. Har du en skål? Ja men såklart. Skål! Skål darling.
Och den här campingen hade fått jättebra rating på Park4Night. De flesta har ju inte det här, men den är jättemysig. Sen är det samma sak här. Camping och camping, det är inte campingar som vi är vana vid. Men man står ju helt fantastiskt ute vid vattnet. Och här finns det då lite grus att stå på och det finns gräs. Men som han sa, han som har campingen som kom och tog betalt, att det har regnat så mycket de 2 sista dagarna så att det nästan har fyllt hela kvoten för halva året eller någonting. Så att gräset är så sankt så att helst så ville han att man stod på gruset. Och det är klart att då gör vi ju det. Ja, wow. Ni skulle kunna tro att det är eftermiddag nu, men nej. Hon är närmare midnatt än någonting annat. Och jag har solbrillorna på mig och är ute och njuter. Det är skönt väder. Jag har t-shirt på mig. Island i juni. Nice. Ja, vi har ännu inte ätit någonting. Det känns som man blir lite disorienterad med solljuset och tiden. Det rimmar inte riktigt. Men alltså, det är något magiskt med det här. Idag har vi bestämt oss för att stå kvar på den här fantastiska campingen som ligger högst upp på Island. Och bara ta det lite lugnt. Jag tror att vi behöver att bara landa lite grann innan nästa äventyr. Nu är det midnatt och solen har inte gått ner. Nej, det är rätt speciellt för oss skåningar. Ja, det här är häftigt. Ja, det är lite kul faktiskt, för det är ju bara nu cirka under en 2-3 veckors period som det är så här midnattssol, eller summer solstice som det heter på internationellt språk. Japp. Så solen går alltså inte ner överhuvudtaget. Så klockan är 12 och de flesta är vakna och de flesta är ute. Det är inte så varmt, vad kan det vara? Det är 9 grader nu. Ja, så det är inte så farligt ändå. Det är inte så farligt. Så är det 14 som bäst idag. Så att, ja. Ja, men det är otroligt vackert. Ja, det är jäkligt smutt. Ja, en annan fördel med detta är att vi kan utnyttja solen hela natten för vår lilla externa solpaneler. Det är